Så där ja, då är vi live 18.00 här, TV Team Sweden med Öysten på Bornholm och Johan som, ja han är där någonstans och vi har Håkan, du vill inte i kajutan längre. Men jag önskar er alla välkomna, vi missade förra torsdagen eller ja, men nu är det extra kul att ni är med, så välkomna allihopa. Tackar, tackar. Tack. Tänkte börja med USA lite för att jag tycker att det påverkar Sverige väldigt mycket. Och nu är det ju mellanårsval där borta bara om ett par veckor, den 8 november. Och man ser ju, tycker jag i alla fall, klart och tydligt att demokraterna beter sig på ett sätt som påminner om våra socialdemokrater, Miljöpartiet och Centern. Eller rättare sagt, det är väl våra partier som på något sätt har blivit smittade av dem. För att hur kan man bara avsiktligt göra saker som förstör sitt eget land på löpande band? Det är helt oförklarligt det man ser i USA nu. Jag vet inte hur insatt du är just nu Håkan, men vi kan väl börja med dig. Du har ju dina döttrar där fortfarande va? Och är det någonting du kommer hänga med på? Är det någonting du är insatt i? Ska du se valet live och följer du Trumps rally? Och vad tror du händer där nu med demokraterna och republikanerna? Kommer de att vinna både representanthuset och senaten eller hur tror du det blir? Jag tror att de vinner, ja, båda husen. Jag följer inte med så där intensivt. Jag tror att i det här gänget är det du, Tim, som är mest följare och kunnig på det här området. Men jag håller med vad du sa om det här är ju Joe Biden-regimen. Han är ju en marionett givetvis och han har mycket elaka människor runt omkring sig som har gjort allt för att stänga ner för amerikanska medborgare. Det är katastrof med inflation, det är katastrof med allting. Och det jag läste idag, det kom från Sky News Australia. Man har ju haft misstankar mot presidentsonen Hunter Biden. Men nu verkar det som att det leder till ett riktigt åtal. Man har plockat ut hans 200 sidor bankkontoutdrag och lämnat till åklagaren. Det skedde här under dagen. Det kan ha skett igår då, eftersom vi har den här tidsskillnaden. Men det presenterade Sky News Australia här för några timmar sedan som jag tittade på. Och det är på riktigt nu. Nu har man hittat kopplingar. Han har ju kopplingar till Ukraina, till Kina, till en massa skumraskaffärer hit och dit va? Med bankernas goda minne. Så titta där, han är Lomi. Jag ser kommentarsfältet. Ja, exakt. Alltså, det kan inte bli sämre på något sätt än den här senaste regimen med kamelen och med senile Biden. Det finns bara inte på jordklotet. Sen oavsett, om Trump har väl inte gett klartecken än att han ställer upp, men republikanerna har många fina representanter som jag kan se det från vår sida här i Sverige. Det finns positiva och negativa saker med Trump om han skulle ställa upp, men innan jag går in på ett par speciella grejer som jag tycker berör Sverige innan vi kommer in på Sverige. Så Johan, vad är din kunskap eller känsla för det här mellanårsvalet? Har du några förhoppningar eller tror du det påverkar Sverige? Eller ja, rent allmänt, vad är din syn om hur det ser ut i USA idag? Ja, jag hoppas ju faktiskt att även USA tar efter det senaste svenska valet, om vi uttrycker så. Att fler människor i världen har vaknat och att en form av demokratisk revolt mot det här PK-samhället och den skit som pågår. Och det är globalt, det vet vi allihopa. Det är inte bara här i Sverige, det har varit helt sjukt i 10, 15, 20 år. Utan det är... Så jag hoppas ju helt ärligt att vi ska se samma tendenser i USA som vi ser här. För vi behöver ju, alltså globalt sett, alla medborgare behöver vakna och förstå att makthavarna som vi har tillåtit i många decennier nu, de vill inte vårt bästa, de är ute efter någonting helt annat. Så att jag hoppas vi får se samma tendens i USA nu faktiskt. Och du Öysten, hur ser du på det här med USA mellanårsvalet? Ja, alltså jag måste erkänna att jag är väldigt okunnig va? Vad gäller då både valprocessen och egentligen parlamentariska systemet i USA va? Med senaten och så vidare. Va? Det ska jag erkänna villigt. Va? Jag kan ta mig överallt. Va? Men det som jag i det här sammanhanget, va? Jag har förstått så mycket att det är Biden, den här jävla världsdestruerare som sitter vid makten, va? Demokraten. Grejen är den att
Jag känner så här va, att vi har ju pratat, Håkan och jag, om det här som vi har bara egentligen kopierat från media utanför mainstream media. Mm. Nämligen då exempelvis den här risken för en smutsig bomb i Ukraina. Grejen är ju den att min största farhåga nu, som du säger, det här mellanårsvalet, jag vet knappt vad det är för någonting faktiskt, va? Den 8 november, det är ju liksom att Biden ska hinna ställa till med ett tredje jävla världskrig, va? Genom någon sorts jävla äcklig plan med hjälp av CIA och sin militär, för att sen då sätta in alla klutar, va? Och sen så på något sätt på den vägen då ha kvar makten. Va? Hur nu hans manuskript ser ut vet jag inte. Det är min största oro. Den må ju vara obefogad, va? Men i övrigt så tror jag och hoppas att faktiskt att republikanerna tar hem det här. Och Biden, inte minst med tanke på då att den här kvinnan då, som till och med var presidentkandidat i förra valet då, jag kommer inte ihåg hennes namn då, fockade Tulsi Gabbard, ja. Ja, just det, fockade demokraterna som krigshetsare liknande, va? Och uppmanade alla att gå ur demokraterna, va? På, om det var på Telegram eller vad fan då. Och det är underbart att se sånt, mer utav det. Och det ser jag ändå på något sätt som en positiv vändning, om man ser globalt sett, som smittar. Det är alltså, det ringar på vattnet, va? Det är korsbefruktning här, va? Att det är flera som vågar, om någon vågar, som en sån kvinna. Hon var ju från Haiti, har jag förstått då, va? Men att det är fler som vågar då träda fram och reagera, för de förstår att loppet är nog kört. Att bara sko sig själv och lyssna på psykopater runt om. Det är mitt hopp i alla fall. Och det är, jag skönjer tycker jag, en nyans av faktiskt positivism här, va? Och därmed så tror jag också att faktiskt att Biden och hans administration och demokraterna, de är körda faktiskt. De har förstört så mycket i USA, så att vi kommer nog komma in på den här Sverige-biten. Men jag tänkte dra en kort grej som jag tror kommer att påverka Sverige ganska positivt. Då har man ju uppdagat att, i alla fall enligt de nyheter jag har följt bara på sista 24 timmarna, att det är möjligt att det var Zelenskyjs folk som tänkte smälla en smutsig bomb för att kunna skylla på Ryssland. Det är inte ovanligt, det har hänt i många krig, att man gör saker mot sig själv för att kunna skylla på den andra och dra igång en massa skit. Han vill ju bara ha mer och mer vapen. Han frågar efter vapen hela dagarna, Zelenskyj. Det är det enda han vill ha. Och vi kommer in på det sen, men tänkte kort bara säga det, att mellanårsvalet, för de som inte vet det, Göran Peters, min kollega och vän i Florida, han är säkert här och tittar nu. Kommentera Göran om du vill på engelska. Jag vet att din dator inte vill köra din svenska, men skriv du på engelska bara. Men då har vi alltså representanthuset som är då 400-500 stora, bara för att göra det enkelt. Och där ska de ha en majoritet. Där bestäms saker och ting, och man lägger fram lagförslag och förändringar. Och det är där togdåreskan, vad heter hon, Nancy Pelosi, är Speaker of the House. Och där kommer det bli en republikansk Speaker of the House, och då kommer de att bestämma vem som ska impeachas, vem som ska inför riksrätt, vilka lagar som ska läggas ner och ändras och så vidare. Sen senaten är det 50-50 idag, tror jag, och då har alltså Vice President Kamala Harris utslagsrösten. Så vinner de nu så de får en majoritet där på till exempel 53-47 stolar och så vidare, då kan republikanerna i kongressen då, allting de lägger fram som de ska stoppa eller dra igenom, det ska godkännas nästan till alltihop av senaten. Då får de igenom allting. Då gör de alltså Biden till en lame duck. Han kan inte starta krig, han kan inte göra en massa av den här skiten som demokraterna gör. Och då kommer vi in på det här med Fetterman, om ni har talat om honom. Han är en sån kille i Pennsylvania, en av de swingstaterna som mer eller mindre blåste Trump på vinsten 2020. Enligt många, ska man väl säga. För de som har sett 2000 mules och tror på de teorierna. Och han har alltså fått en stroke nyligen. Och det är synd om honom. Men han vill de alltså trycka in i kongressen. Eller i senaten, förlåt. I Pennsylvania blir senator, fast att han knappt kan prata. Han får en teleprompter med extra text. Och allt han säger är baklänges och fel. Och då är det Dr. Oz. Har ni sett honom någon gång? Den här kända tv-profilen.
Han ska alltså kunna bli senator, vilket är lika korkat det, för han kan ingenting om politiken. Sen har du den där kvinnan i New York som får frågan, det har aldrig varit så mycket våld i New York. Varje dag knuffas folk ner i tunnelbanan. Varje dag går omkring folk och går in i butiker och bara snor grejer. Du får sno vad du vill upp till $1,000, då får du ingen fängelse. Skjuter du någon och den inte dör, får ingen fängelse. Det är totalt laglöst i New York. Och nu för första gången på många, många år kommer republikanska utvalda att vinna i stater och i områden i USA som de inte har vunnit på 100 år, 50 år, 30 år. Så det kommer bli en enorm förändring i USA från och med januari. Och jag tror att det kommer påverka oss. För de har sagt rakt ut republikanerna, vi tänker sluta allt stöd till Zelensky. Vi kommer inte skicka mer pengar till vapen och krig, utan vi ska se till att det blir någon sorts fredsförhandlingar på något sätt. Jag vet inte hur det kommer att gå till. Men det kommer påverka oss. För att vår nya regering, och det kan vi komma in på nu så fort ni vill. Jag hade ju förhoppningar om den här nya regeringen, att de skulle göra någonting. Nu vet inte jag vilken klammer de sitter i. Men de ska alltså direkt nu springa omkring i EU och i NATO och skicka nya vapen. Och vi ska liksom, vi är ju liksom, Sverige är krigshetsande nu, precis som vi säger att NATO är då. Många kallar det en fredsorganisation, många kallar det en krigsorganisation. Så jag ska försöka komma in på Sverige genom att säga det, att det händer jättemycket i USA nu. Trump, han vinner till 99%. Alla hans kandidater vinner till 99-100%. Och jag är ganska övertygad om att Trump kommer att run for president igen. Han sa det på förra rallyt. I probably have to do it again. Han lägger till ord hela tiden som visar på att han vill köra den biten. Tittar man på Florida, Texas och alla andra amerikanska stater egentligen, så är det freedom states. Inga mandat. Inga liksom att du får kicken om du inte tar spolavätskorna och så vidare och så vidare. Och det är det vi måste tänka på nu. För att om demokraterna hade suttit kvar i senaten och kongress, representanthuset med makten, då har de dragit igång nya, de har redan nya vaccin på gång. De har nya pass på gång, de har nytt allting. Men det kommer inte att hända i Europa om republikanerna vinner. Så den långa harangen vill jag bara säga att jag verkligen hoppas att Trumps parti vinner. Så ni kan ta ordet vem ni vill och föra över det till Sverige. Och vi kan börja med dig, Johan. Ja, jag måste ju först säga då att mina förutsägelser inför, eller snarare efterspelet efter vårat riksdagsval då i september, gick ju helt fel. Och ingen är faktiskt gladare än jag, det ska jag bara säga, att jag hade fel. Jag hade förväntat mig någonting annat. Och jag har ju läst Tidöavtalet och är väldigt imponerad och tycker att wow, har vi fått tillbaka sunt förnuft i riksdagen? Det var ju inte en dag för sent. Men så får vi ju se då, vi har ju då den här lilla osäkra kanonen, Liberalerna, där en del representanter för Liberalerna var och varannan dag spyr galla över SD. Så det finns ju en viss risk att saker och ting inte blir som det står i Tidöavtalet på grund av Liberalerna. Så att jag vill ju ha lite reservation där. Men någonstans så känns det som att det blåser nya vindar nu, vill jag påstå. Att jag kan ju sammanfatta det med att säga att när man läser liksom hur... vi kan kalla dem för politiskt korrekta. Vi pratar socialdemokrater och vi pratar vänsterpartister som spyr galla över Tidöavtalet och SD och så vidare och så vidare. Det de gör är ju alltså att de spyr så att säga galla på svenska väljare, för SD är Sveriges näst största parti. Och SD, jag ser fördelar att SD sitter inte med i regeringen. Det finns fördelar med det med tanke på att vi är på väg in i en lågkonjunktur. Och oavsett vem som är skuld i en lågkonjunktur så är det alltid den sittande regeringen som får sitta med skampålen så att säga och bli straffad i nästa val på grund av att det har varit dålig ekonomi och så vidare. Så det finns fördelar med att SD inte sitter med i regering. Det finns också jättestora fördelar att väldigt mycket av det som står i Tidöavtalet är ju det som... vi både ni som tittar och vi som pratar nu vill påstå är SD-politik, det här med vandel och allt sånt här. Va? Det betyder också att Moderaterna och Moderaterna främst då och KD kan åka snålskjuts och skylla, missförstå mig rätt nu inom citattecken, skylla på SD men ändå driva en politik som svenska folket har efterfrågat jävligt länge. Så att jag ser att den här regeringskonstellationen så som den är sammansatt nu, där SD sitter utanför regering och där Tidöavtalet finns, att det finns jättestora fördelar med hur det ser ut nu. Och det ger ett hopp så länge vi då
Liberalerna kan hålla sina riksdagsledamöter i schack, om vi uttrycker det så. Jag ser ju hoppfullt på de nästkommande 4 åren, och ingen är gladare än jag att jag hade fel i mina förutsägelser inför valet. Så jag vill bara säga det. Så att, För pushen från USA kommer att bli precis det. Att det kommer att bli en helt annan filosofi, eftersom bensin, diesel, energi, mat, gränsen till Mexiko, alltihopa, ingenting går att fixa i USA. Som Trump säger, America first. Vi borde säga Sverige först. Det händer ju inte med Biden, för han pumpar ut triljoners triljoner till alla krig, och inklusive då Ukraina och Ryssland. Så att, nu går till dig, Håkan, först. Hur ser du på hur valet gick och SDs situation, att de är lite utanför, och kommer vi redan se då att mycket av deras policies börjar gå igenom, varav då det här med att folk på Migrationsverken gråter. De jämför alltså oss med Mussolini, Hitler och rånazister. Precis som i USA nu. CNN och alla kanaler går ut och säger att åh nej, Trumps nazister, alltså halva befolkningen är nazister i USA nu, enligt CNN, MSNBC. Och det får ju vi, de säger det på de kanalerna i USA. Sverige har en fascistisk högerregering som är vän med Orban och hon, den här Lance, och vad hon heter nu, Italien och så vidare. Är det deras enda svar, att vi alla har blivit nassa nu igen, eller? Håkan? Mm. Hon heter Giorgia Meloni. Hon exakt. Har bildat Meloni, ja. Vi kallar henne i alla fall, nej, jag visste ganska lite, eller jag förutspådde inte så mycket. Men jag trodde på allvar att Alternativ för Sverige skulle göra ett bättre val, det trodde jag. Och jag hade hoppats att kanske de och kom in i riksdagen. Och jag hade även drömt om att Miljöpartiet och Liberalerna skulle försvinna och Centerpartiet från jordens karta. Men nu har vi det som det är. Det är ganska bra resultat. Och jag håller med Johan där också. Att Tidöavtalet, som jag också har läst, det är väldigt mycket bra grejer i det. Det är så här, wow. Verkligen åt rätt håll. Det är för lite, enligt mig. Men det är, allting är i rätt riktning. Och att Sverigedemokraterna avstod sina ministerposter och statsministerposten och så vidare, det är bara en teknikalitet egentligen. För inga viktiga beslut fattas i kammaren, utan det är i utskotten. Och där fick de väldigt mycket bra ordförandeposter. Så på det stora hela, så det svenska valet, det är i rätt riktning. Nu har vi ju hoppats på att det blir på ett liknande sätt då i det amerikanska mellanårsvalet, eller midterms som de säger då. Det är lika, de är lika fega på Riks fortfarande och på de här kanalerna. Jag har ju hört av mig till SVT, TV4 och Riks om vissa frågor om det här. Man får inte ens ett tack med nej tack. Man får inte ens att vi har tagit emot ditt mejl. Någon kommer att höra av sig. De struntar i oss, det vanliga folket. Och där gillar jag dina åsikter, Öystein, när du säger det, att det är makten de är ute efter. De skiter i folket. Och jag vet att Ulf är likadan. Och säkerligen KD och L. Och man hoppas ju att SD ska styra upp det där. Men kanske faller de in i det också, så vi får väl se under de här 4 åren, men har du några förhoppningar, Öystein, om att någonting i Sverige med immigrationen nu och stopp för invandring, att polisen ska få mer befogenheter, att vi, svenska folket, att vi ska märka någonting, att vi har en ny regering? Eller är det bara makt och soppa som du ser framför dig? Alltså, jag tänker så här då, att de kommer säkert att genomföra en del förslag i enlighet med det så kallade då, det här avtalet och tidigare avtalet och vad fan man kallar det för. Men grejen är det att Sverige, det har ju gått så långt. Så det är nästan utom all räddning. Alltså det är väldigt nära den gränsen, utom all räddning, va. Så att, som du just sa, Tim, att bland annat då liksom att polisen ska få mer befogenheter, det hjälper inte. Har vi 35 000 poliser eller 40 000, skulle vi behöva 250 000 poliser. Och hur fan ska vi kunna få tag på dem då? Det finns inte på kartan om du inte tar in analfabeter som poliser också, va? Vilket man nästan har på väg att göra.
Utan jag tror liksom att det här tidavtalet, det är ett spel för gallerierna, anser jag. Det, så är det, va? Det förstod ju också Tim, jag skulle säga, va? Det är liksom ett sätt. Jag tycker för det första så är det för jävligt att fortfarande, trots att då de har någon sorts inflytande då i utskotten bland annat, och står utanför regeringen SD, fast de har då 20% av svenska befolkningen. Det är så jävla odemokratiskt så att det är äckligt, skulle jag vilja säga, va? Att det får förekomma, det säger ju en del om svenska folket. De tycker att det här, det är, ja men så kan det väl kunna vara om de har kommit överens liksom. Och att han blir utesluten från, det var inte den tyngsta frågan, Nobelmiddagen igen. Och han säger så här, ja men jag skulle nog tackat nej även om du bjuder. Vad fan? Allvarligt talat, vad är frågan om? Han sitter ju med i en konstellation ändå som är i Sveriges regering. Alltså det här, att det kan få förekomma i Sverige. Det är ju att jag är faktiskt inte deprimerad över att jag flyttar från landet. Även om jag försöker kämpa för Sverige fortfarande från ett annat land. Så det här är ju, alltså i min värld handlar det om att så att säga nyktra till och gå ner till basic. Men vänta nu, vad fan, vad är demokrati för någonting? Hur såg det ut i Sverige för 20-30 år sedan? Vill vi ha det så eller vill vi ha det här som vi har nu istället? Och det är det. Men det som du var inne på också, Tim, det här är korruption på hög nivå. Och folk, de tjänar sina jävla pengar. De vill springa på de här jävla cocktailpartnerna i World Economic Forum och alla andra sådana här Bilderberggrupper och säga så här, du har inte varit där på Bilderberggruppen, nähä! Och så vidare, va? Och då spelar de då med svenska folkets väl och vä. Och det är hemskt, tycker jag. Det är riktigt hemskt, va? Jag tycker personligen att de här de borde avrättas, borde återinföra gallvakten i Västerhaninge och hänga dem där högt. Vi hade en gallsten i Västerhaninge när jag bodde där. Kanske du känner till, Håkan. När man kör från Jordbro till Västerhaninge, det är en sån gallsten. Innan Johan där, bara kort, det är många som frågar mig om de har fått tips. För vi frågade om tips för den här drönarmodellen. Och ja, just det. Svarade du på den först? Ja, Per Haglind frågade bland annat och några till. Ja, tack för tipsen. Jättebra. Öystein och jag hade hittat det i alla fall. Men, och jag kan bara säga till de som kommenterar och ställer frågor. Jag svarar på alla mejl. Eller jag läser alla mejl och ibland hinner jag svara på dem också. Johan? Ja, innan Johan kommer in så ska jag bara föra över det snabbt från Öystein där, om jag kommer ihåg vad jag tänker ens en gång. Jag tror att det är så här, vilket ju säkert inte är bra, men jag har förstått det här under senare året, att SD har fått lov att i de här förhandlingarna säga, till exempel så här, Ulf säger så här, nu säger ni så här, att ni inte får följa med till kungen och det och det och det. Nu säger ni så att det inte ska låta som att ni är besvikna. För annars får vi inte med oss L och då har vi ingen regering. Du, Ebba, säger så här. Och du säger så. För gör vi inte det, då har vi ingen regering. Och sen längre fram så tar vi in mer och mer av det här. För att SD idag, det de har fått igenom trots allt, var otänkbart i förra valet. Det var helt otänkbart för 8 år sedan. Och för 12 år sedan har man skrattat om vi sa vilken makt SD faktiskt har i och med det här valet. Så det går sakta men säkert framåt, känner jag, även om det inte är den vägen vi vill att det ska gå. Det är bara mina egna tankar. Kör, Johan. Ja, jag vill ju knyta an lite till vad Öystein säger, och sen har jag sett flera som har kommenterat också, att bland annat då såg jag någon som skrev att den nya regeringen har suttit 2 veckor och det inte hänt så mycket och sådär. Så jag vill kommentera både och här. Dels vill jag påpeka att Sverige är ju, jag påstår det, ni behöver inte hålla med, men Sverige är enligt min mening ett av världens mest korrupta länder, även om vi påstår att det inte är det. Men här är korruptionen inbyggd i väggarna. Det är inbyggt i systemet. Det är därför som den där jävla Nobelkommittén kan sitta och hålla på och tramsa som de gör. De borde ju, ja, som man brukar skämtsamt säga, de borde få betongskor i Nybroviken, va, liksom.
sån här vuxenmobbning och sån här kommunistkärringen Ulla, vad fan hon nu heter, som blockade mig på Twitter för 2 år sedan för att jag ställde några sakliga kritiska frågor, som sitter och hyllar det här hela tramset. Det är vuxenmobbning. De beter sig som 3-åringar. De ska ut med huvud för. De ska inte komma i närheten av Rosenbad. De ska ha för fan besöksförbud till riksdagen för helvete. Jävla snorungar, ursäkta, nu blir jag förbannad. Såna jävla människor. Alltså. Och det är svenska politiker som sitter i riksdagen. Fan, skäms! Och Nobelkommittén. Jag lovar Alfred Nobel, han roterar i sin grav 328 gånger varenda jävla år. Idioter, på riktigt. Men i alla fall, det där med att det har tagit 2 veckor och det inte har hänt så mycket, va? Det är så här, vi får inte glömma dem. Vi utgår från 1975, och om jag inte räknar helt galet så är det väl 47 år sedan. Om vi utgår från det här mångkulturella beslutet då som kom 74 tror jag det var, så 76 tog man bort tjänstemannansvaret. Det här Sverige vi har idag har ju alltså tagit nästan ett halvt sekel att skapa, sakta men säkert. Medan vi andra har varit som har litat på staten, vi har ju trott att det har fungerat som det ska. Så medan vi har varit upptagna med att planera annat så har ju politikerna missbrukat förtroendet och förstört landet, och det har tagit nästan 50 år. Det innebär ju att oavsett tidavtal och annat så räknar man med att det tar minst 50 år att komma tillbaka. För att jag menar, det första man måste göra det är att kasta ut alla förbannade vänsteraktivister från 68-rörelsen som har rökt så mycket hasch som inte ens kan stava sitt efternamn själva. Som sitter på UD, de sitter i socialtjänsten, de sitter i alla myndigheter. De ska ut. Man måste bort med aktivisterna och plocka fram lagstiftning, ordning, jag vet det, ordningsstadgar och allt det där. Och återfå att myndigheterna gör sina jobb. Idag är det aktivister allihopa. Och det är inte gjort en handvändning. Räkna iskallt med mellan 20 och 50 år som jag brukar säga. Minst innan vi liksom kommer tillbaka till någonting som ens påminner om ett fungerande Sverige. För minns i förra valet när var det 250 UD-tjänstemän som skrev under med sina namn och sa att de skulle minsann, om nu SD får makt så ska vi, vill vi ha garantier för att vi får behålla vår värdegrund. Ja, men det är skitbra. 250 UD-tjänstemän har skrivit under med sitt namn och talat om att de inte alls följer lagar och regler utan håller sig till någon jävla värdegrund. Då är det bara avsked allihopa. De har skrivit sina namn. Bye, see you never. Sånt där skit ska vi inte ha. Vi ska lita på att myndigheter, kommuner och samhälle följer lagar och regler och tar korrekta beslut. Så jag är en sån här som bara hyllar varje gång någon sån här kommunal tjänst där man bara, ah, jag gillar inte SD så jag hoppar av min tjänst. Skitbra, för vi ska inte ha aktivister i kommunhusen. Där ska det sitta folk som följer lagar och regler så att vi som medborgare kan lita på att det blir som det ska. Ja. Jag har en snabb kommentar där bara till Sven Abborre. Och den är så här. Sven Abborre, din gamla insjöfisk. Tror du att vi är torskar? Hur fan ska vi ha svar på den frågan? Ha, ha. Ja, nu går vi vidare. Vi kan väl inte veta det. Om det är Torus där det liggs eller... Nej, det vet vi ingenting om. Sven Abborre, vi är inte torskar. Vi är abborrar. Ja, kör Öystein. Jo, det jag tycker... Jag hänger kvar med det här, för det är en sorts jävla symbolhistoria, va? Det här med att SD inte inbjudna till Nobelmiddagen. Och man ska inte bara se det som att, åh, vad oförskämt, alltså, vad fan. Det här är inte en jättestor symbolhandling. Och det är, alltså, jag ser det så här. Det är de som styr över det här med Nobelstiftelsen och liknande, va? Och det trattar ner till Wallenberg, är ganska övertygad om, va? Och de andra globalister, va? Och de vill husera fritt, va? Men det jag brukar säga så här bland annat, Sveriges folk, va, det är de mest naiva i hela världen. Alltså, inte alla, nej. Men 80% typ, 70%. Va? De har inte tid, de vill inte sätta sig in i problematiken. De vet ingenting om politik, de flesta. De gör som morsan och farsan gjorde och så vidare och rösta. Men grejen är den, i Nobel, att de här som är inbjudna till Nobelmiddagen, det ska ju då så att säga anses vara det intellektuella skiktet, det överskiktet på något sätt. De ska vara smarta och kanske, vad vet jag, humana.
de ska vurma för demokrati och liknande, va? Då säger jag så här, min enkla fråga är, varför finns det ingen enda jävel utav de som är inbjudna till den här Nobelfåniga, ska jag säga, Nobelmiddagen, som säger att jaha, ni bojkottar Jimmy Åkesson, alltså, eller Sverigedemokraterna, då tänker jag heller inte ställa upp. Jag skiter i, jag bojkottar den här middagen. Utav alla de som är inbjudna, det är flera hundra, varför är det inte en enda person som säger att jag är beredd att gå i döden för SD sätt, rätt att uttrycka sig själva, även om jag inte håller med, som det så klassiskt brukar heta, va? Och därför så bojkottar jag den här jävla middagen, va, med tuppkockar, va, och så kommer in med grejer och på fat, och sen så är det en jävla sorts jävla fånig dans efter. Alltså allvarligt talat, varför inte en enda som gör det? För det innebär ju då att en majoritet av intellektet, det så kallade intellektuella kapitalet, de är globalister. De är mot yttrandefrihet och de är mot demokrati. Tack. Jag ska säga det att jag håller med dig om mycket, Öystein. Jag håller inte med alla om allt. Det är inte någon som håller med mig om allt. Så ska det vara. Men det där var ta med fan något av det bästa du har sagt på länge som jag tar åt mig. För att det är precis det jag har tänkt lite grann så här. Jag försvarar ofta SD, som ni vet. Jag försvarar det här med, ja, det är det politiska spelet och det är det ena med det andra. Men de andra då? Precis som du säger. Liksom, räknas inte vi 21% nästan som har röstat på SD? Varför ska vi inte näst största partiet i Sverige? Varför ska media få klassa oss som nassar, Mussolini-anhängare, Hitler-älskare, hakkors-fanatiker? Och vi ska inte få vara med på det och det och det. För att andra klassar partiets historia som att vi är nassar nu. Vad fan, till och med S, till och med vänstern, alla borde gå ut och säga, de har ju vunnit. De är ju tvåa i Sverige. De skulle vara lika mycket värda som vi som har 4% och 7% och 6%. Det tar med fan ingen demokrati. Där är jag, går jag helt all in på den biten. Håkan. Ja, nej, men jag säger så här. Om man tittar på Nobelkommittén. Vilka har fått... alltså det här med att de delar ut medicinpris och kemi och allt vad det är, litteratur och så vidare. Litteratur är alltid en vänstergalning som får. Sen fredspriset genom åren, det får alltid den största krigshetsaren. Al Gore har fått det, Obama har fått det, Kissinger fick det på sin tid. Krigshetsarna får Nobels fredspris. Så man, när man börjar kasta hela den där Nobelkommittén i ett skräphög och förpassa det till idiotins historiska soptipp. Det är vad jag tycker om Nobel. Inte om Alfred, han var bra, han uppfann dynamiten, den är bra. Ja, det var en härlig drink, dynamiten. Kan man få på blå dörren där vid Slussen? Johan? Ja, jag tycker att det är ganska intressant hur vi har hamnat i... Vi har ju alltså en så kallad... alltså, femte kapitlet, tror jag det är, va? I brottsbalken som handlar om förtal. Där man medvetet utpekar någon annan som klandervärd, som det så fint heter i lagtexten. Och i grova fall, vilket bland annat handlar om hur mycket spridning man har. Om man till exempel som Morgan Johansson sitter och påstår att folk, pensionärerna i Folkets demonstration är nazister, så har man begått grovt förtal, som det heter i lagtexten. Och det är 2 års fängelse på det. Och vi har hamnat i en situation i Sverige att trots att vi har en lagstiftning mot förtal, så är det faktiskt det enda som de här jävla idioterna, nu svär jag igen för jag blir så förbannad, de sitter hela dagarna på Twitter, i plenissalen, i riksdagshuset, i olika intervjuer och förtalar människor. De förtalar sverigedemokratiska politiker, de förtalar svenska väljare och ingen jävel gör något, fast vi har en lagstiftning som förbjuder att peka ut någon som klandervärd. Och då finns det, vill jag påpeka, det finns människor som tror att man får peka ut människor som klandervärda, alltså dåliga, om det man påstår är sant. Nej, det får man faktiskt inte. Inte ens som Pelle i Örebro, för att hitta på ett namn, skulle vara nazist. Om du pekar ut honom, han är en riktig nazist, hittar vi på. Om du sprider det och talar om att han är det, så är det fortfarande ett brott
i brottsbalken. Så jag bara undrar, vad i helvete, jag vet ju att det sitter ju förbannat bara aktivister i åklagarmyndigheten också. Men ungefär halva riksdags, alltså 349 riksdagsledamöter, om SD då fick 20% sist, så utan överdrift, vi närmar oss i alla fall åtminstone 60% av riksdagsledamöterna borde sitta i en rättssal åtalade för grova förtal hela jävla högen. Med början med sån här Ulla Pack på kommunistsidan, förbannade idioter. Och glöm, vad hette hon då? Nu kommer inte hon hette, hon som stod med t-shirt, SD rasister och hojtade om att Björn Söder var minsann inte hennes talman. Hon borde ha blivit åtalad för flera år sedan, jävla idiot. Ursäkta, jag har en lagstiftning mot det här och ändå sitter folk bara och förtalar folk hela dagarna ända. Ja, hej, det här är YouTube. Enligt en manuell granskning så är ingenting Johan säger svordomar, utan det är en känsla av upprördhet. Därav blir programmet grönat. Yes. Det är ju sant dessutom. Ja, jag tycker det är kul att skoja lite om allt, det vet ni. Ja, jag vet. Men jag blir så jävla förbannad för jag så tror. Det var helt rätt. Man läser lagtexten och liksom, det gjorde jag för flera år sedan då i samma. Jag polisanmälde ju även Morgan Johansson. Och var Hitler verkligen, var han verkligen nominerad Hitler på riktigt? Ja, det stämmer. Yes. Det är riktigt. Stämmer. Obama fick fredspriset innan han ens var insvuren som president nästan och startade sju krig. Men ja, den här världen är som sagt inte... Vi fyra kanske skulle styra världen. Vi hade styrt upp skiten lätt på en vecka. Ja, vi kan väl ta hela globen och dela upp den i fyra tårtbitar så kör vi bara. Fy fan vad lätt det har varit alltså. Ja, jag sitter ner till vänster så jag kan väl ta Sydamerika och Peru och Mexiko en bit upp. Nej, det vill jag ha. Jag vill inte ha den sidan med Kina och Ryssland. Jag skiter i den sidan. Ja, det blir Östens mot Ryssland, det ser vi ju. Ja. Dagostars gammelfarfar har också nominerats tydligen. Jaha. Jag kallar ju henne Dagostar Stalin. Så att, ja, men hur går vi vidare här då? Vi går till Östen. Ja, jag ska bara kommentera. Jättebra talat, Johan, som vanligt då. Men, och jag förstår din ilska och frustration, va? Och jag känner igen mig själv i dig, kan jag säga då. Fast jag kan ju tycka att jag kanske ibland är lite för, ja, vad vet jag. Men grejen är ju den att, alltså hur fan kan politiker, alltså grejen är rättssystemet och allting, va? Jag har ju noterat här, hela Europa, det är inte bara Sverige, det är liksom så här. Det är så genomkorrupt så att det finns inte på kartan. Titta på Ursula von der Leyen då, som har sålt, hennes man håller på med vaccinförsäljning. Och hon har skrivit på avtal som man då har blockat liksom för övriga Europeiska unionens deltagare och hur det kallas för i deras jävla organisation. Och nu är hon utsatt för granskning för sig av åklagare, va? Men hur är det när EU utreder EU? Det är ungefär som det är ungefär så när polisväsendet ska ju utreda Morgan Grisen Johansson, va? Men grejen är den att generellt sett, i min värld så är det så här att i Sverige så politiker och makthavare, de vet att lagar och regler, vare sig det är nationella, regionala, EU-regler, va? De gäller inte politikerna. Det är underförstått i genom korrupt land att det gäller inte dem. De kan skita i det, och de vet det, de som sitter på myndigheterna också, va? Läkemedelsverket eller Folkhälsomyndigheten, va? Jag har hur många som helst mejl bevis på det, va? De har mejlat och så vidare, va? Jaha, tycker du så att det här är inte demokratiskt eller att det är kriminellt, men då tycker du ska vända dig till tingsrätten och lämna in en anmälan, och då vet de att det blir nedlagt. Alltså det fungerar så, va? Det är så jävla genomkorrupt, va? Och det här handlar ju både avskaffandet av det här så kallade inte ämbetsmannansvaret, men tjänstemannansvaret. Ja. Politikerna har aldrig haft något ansvar. Men grejen är ju den, de har ju sagt då i deras program här nu på tidigare tal, vi ska återinföra det. Jag ska äta upp min sura högersko. Jag försöker appellera då till Annie Lööf, om det kommer att återinföras. Det kommer absolut inte att återinföras, va? Absolut inte. För de tycker den här räkmackan är så fantastisk att surfa på, va?
där vi kan jaga pensionärer, va, för att de säger vad de tycker, va, men samtidigt då fria då x antal tusen våldtäktsmän och inte kunna utvisa dem, för att det är inte politiskt korrekt riktigt, va. Det här är det ger det bottnar i. Nu kanske din kanal ryker här, Timme, men jag ber om ursäkt för det i sådana fall. Alltså, så jävla illa är det. Och svenska folket och politikerna och makthavarna framförallt, de vet, vi kommer aldrig att bli hängda. De vet det, för det är så genomkorrupt hela systemet. Okej, tack, jag slutar där. Vi kan väl gå in vidare där. Vi kör på dig direkt, Johan, förresten. Ja, jag vill bara påpeka att på tal om räkmackor, jag började slå mig direkt liksom. Förklara för mig, ge mig ett exempel på ett arbete i Sverige som ger 75 000 kronor i månaden utan närvaroplikt. Ge mig ett exempel. Plenisalen kan jag inte. 75 000 i månaden och inte närvaroplikt. Kommer ni ihåg när sossarna fick igenom majoritet för att skänka bort flera miljarder vi skulle betala utlandsskuld för några år sedan? Kommer ni ihåg det? Då var det alltså, sossarna vann, och de, om jag minns rätt nu, med reservation för minnesfel, sossarna vann för att de fick majoritetsbeslut i riksdagen med 27 röster, därför att resten av packet som sitter i riksdagen inte var närvarande och röstade, så sossarna fick igenom att gå bort flera miljarder för att betala, jag kommer inte ihåg vilket lands utlandsskuld det nu var. 75 000 i månaden och inte närvaroplikt. Det är ett vuxendagis i Rosenbad, det är ingenting annat. Jävla vuxendagis. Jag tänkte komma in. Jag vill komma in lite snabbt där, eftersom jag kommer ihåg det på Johan. Det här med att de inte har närvaroplikt, de har inte ens plikt i någonting. Det fanns för ungefär 20 år sedan en socialdemokratisk riksdagsledamot som hade suttit jättelänge. Han hette Ola Rask. Han hade aldrig besökt sitt kontor på Rosenbad någonsin. Däremot hade han tagit ut reseersättning för att åka mellan Lidingö och riksdagshuset. Och han blev påkommen, och då ställde han upp på en SVT-intervju. Så frågar de, är det inte lite oetiskt att du tar ut reseersättning och 75 000 i månaden i flera år här, men du har aldrig varit där, aldrig skrivit en motion, aldrig använt din statligt bekostade dator eller ditt kontorsrum? Nej, det är så, reglerna tillåter det, sa han bara. Ja, exakt. Jag skulle vilja ta en annan grej när jag glömmer det också. Den här nya regeringen nu, det de måste göra, vilket är mycket lätt att genomföra, det är att sparka varenda, först av de 26 tjänstemän inom statliga verk som de tillsatte, politiskt, utan kunskap. De måste sparka Sidas generaldirektör Karin Jämtin, för hon har ingen kompetens på det område hon sitter med. Och måste också se över, varför har Anna Borg, vd för Vattenfall, en miljardlön som inte är utbildad i energifrågor ett dugg? Hon är ditsatt. Och jag hörde henne på radion idag. Jag ställer min förhoppning till Elsa Widding att hon nu i riksdagen går ut och kör hårdare än vad hon gjorde i sitt första anförande när hon var lite nervös. Men det är bra. Ja, jag tänkte börja med något nytt, men det går inte. Vi kör på Johan först. För många, många år sedan, jag tror det var på 90-talet, jag kommer inte ihåg, men det var någon, jag sitter och pekar här som att, ja, jag vill ha ordet, jag har ju precis fått det, så ta ner fingret. Men i alla fall, så då var det någon politiker som fick frågan om, och då var, jag vet inte vad riksdagsarvoderna var på 90-talet, 35 kanske, 40 kanske. Ganska, ja, 40. Ja, som fick en fråga då om liksom, försökte liksom så här, motivera varför riksdagsarvodet var så högt. Och då sa den här politikern, ja, det beror på det ansvaret vi har. Och då tänker man så här, vilket jävla ansvar. Va? De har ju inget ansvar. Jag menar, kolla på, vad heter hon då som, jag kommer inte, namnet. Det går in här så är du borta på en gång. Hon som tog över Vattenfall och myglade en massa affärer, som blev kallad till KU-förhör och inte ens kom på KU-förhörerna. Vad fan hette hon då? Oh, tänker du på Centerpartiets ordförande som smusslar bort 53 miljarder i E.ON-affären? Nej, ja, kanske. Jag har för mig att hon var Centerpartiet. Vad hette hon nu då? Ja, det spelar ingen roll. Men det finns ju inget ansvar. Det,
ingen åklagare, det går aldrig till allmänt åtal, det finns inget tjänstemannansvar, det finns inte någon sån här, vad heter det, inte förvaltningsdomstol, vad heter det, rätts, nej vad heter det? Vi har ingen författningsdomstol i Sverige. Så jag menar, enda gången som en politiker har utkrävts ansvar, det är någon stackars moderat som har fått drevat för att de inte betalade tv-licensen och fick avgå. Men det är ju bara liksom skit för att media håller på att tramsa runt. Vadå inte betalat tv-licensen? Men det vanligaste som händer med politiker när de ska bli sparkade, det är att de har varit på fyllan och lagt handen på en stjärt. Men jag slår vad om att när politiker har fått avgå för att de inte har betalat tv-licensen, nu beror det på att någon partitopp vill bli av med den människan och se till att media drevar mot den så att man blir av med den. För jag menar, inte betala tv-licens. Det är skit om man jämför med Mona Sahlin pysslar med. Hon brände ju 50 000 på riksdagskortet och blev ändå så småningom partiledare för sossarna. Så hon fick inte avgå för att det var ingen som ville bli av med henne. Men det löstes ju ändå. Men ja, nej, det är tröstlöst alltså. Men 75 000 i månaden, ingen närvaroplikt, inget ansvar. Vilket jävla jobb, vem fan vill inte bli riksdagspolitiker? Seriöst? Ja, inte jag faktiskt, jag vill inte. Men... Östen, välkommen. Ja, bara en kort kommentar här. Jättebra talat som vanligt då, Johan. Men... det här med att hur kan man liksom så att säga då att jag har en miljonlön då, eller ja, ibland är det kanske per månad va, men det är liksom typ 100 000 i månaden va, att det skulle vara berättigat på grund av sitt ansvar va. Men jag skulle vilja förfina det uttrycket lite grann och säga så här va, att det beror på illusionen av vårt ansvar. Att vi får så mycket betalt, myndighetschefer och riksdagsledamöter, det beror på illusionen av vårt ansvar. För i realiteten så har de inte, som du sa Håkan, eller Johan, inte ett jävla skit ansvar va. Och det här måste gå upp för ögonen på svenska folket va. Det är, ja, jag stannar där, men det är bara min korta kommentar. Yep. Är det någon som har mer på det? Annars tänkte jag gå in på en grej. Ja, jag tror att jag sa det, men alltså det de får ansvar för, det är deras uppträdande under inverkan av alkohol och sticker ner händer i olika snygga tjejstrumpor och så vidare. Då ryker de ju direkt. Va? Men det verkar också vara lite iscensatt. För att när man tittar på vilka som blir anklagade för sexuella trakasserier, så är det naturligtvis någon som ser så illa ut rent kroppsligt så att alltså nu har du elak. Ja, men det var elak. Inte mot dig Tim, jag tycker du är söt. Tack Google. Bra sagt Håkan. Nej, men jag skulle faktiskt vilja gå in på en grej som jag tycker är extra fruktansvärt i Sverige just nu. Man ser alltså parallellt med att de här sex syrianerna som fan inte har i Sverige att göra, som inte är medborgare, jag vet inte varför de är här, som nästintill eller våldtog den här tjejen då i parken här borta, inte långt härifrån, kasinot ligger borta en bit. Och de är då från Syrien och när jag ser det här, att sex syrianska killar har våldtagit en svensk tjej i parken här bredvid kasinot. Och så tänker jag på alla andra sådana här våldtäktsgrejer. Han som fick 840 000 som är fyra polare, slaktvåldtog en 17-åring i 20 timmar, får 840 000 från det. Och sen kan jag rabbla exempel på exempel på exempel på exempel. Och ändå ska Annie Lööf stå och prata om xenofobi, främlingsfientlighet. Och nu ska folk på Migrationsverket sluta jobba där för att vi hemska rasister, SD har ändrat på Sverige och vi tycker illa om alla människor som inte heter Nilsson och Svensson och ska slänga Nilsson och Svensson, förlåt, och ska slänga ut dem. Vad är det för jävla människor som inte ser vad som händer på riktigt alltså? Där kan jag svära så kanalen kan dra åt helvete, det skiter jag i. Ja, just det. Ja, svar på den frågan i min värld i alla fall. Den stavas mainstream media. Det är de största jävla bovarna, skurkarna och de värsta, de är faktiskt värre anser jag än politikerna. För de underhåller det här jävla falska bilden åt svenska folket. Så de vet, ja vi har
majoriteten av tittarna här, va? Och vi, förutom vi är skattefinansierade, så har vi då dessutom kapitalstarka ägare, va? Så att, och så vidare och så vidare. Det är så, det är de som är de största äckliga bedragarna. Så är det SVT 1, 2, 4, 6, 3, TV4, alla aftontidningar plus alla andra som ägs av mer eller mindre Schibsted och Bonnier. Det är de som är, de lägger agendan, de skriver narrativet till allt det här skiten, va? Och det vet de om, politikerna, det vet de om, makthavarna och så vidare, va? Och det är fasansfullt, så att de skriver inte exempel, de pratar om svensk, ett ungdomsgäng. Vi har tagit upp det här, Håkan, många gånger i våra lunchklubbar. Vad är det, ungdomsgäng? Det är invandrargäng. Alltså, vad fan, lägg av nu. Det är inte någon svensk med där, etnisk svensk. Men det får man inte skriva. Alltså det här, alltså, ja, jag stannar där, men ni förstår alla vad jag menar. Ja, Johan, innan jag släpper in dig, så vill jag bara säga, på fullt allvar sitter folk och glor på den tunna blå linjen. Och ändå, ja, fattar de inte. De får det serverat som en jävla julklapp, oinslagen. Och ändå begriper de inte att de ser det på riktigt. Johan. Jag vill bara påpeka att någonting som typ Annie Lööfs motdebattörer kanske inte har tagit upp, men det är nämligen så här, va? Vi tycker lika jävla illa, nu pratar vi om svenska folket, vi tycker lika jävla illa om Hagamannen som vi tycker om syrianska våldtäktsmän. Problemet är bara att det finns 10 000 syrianska våldtäktsmän och kanske 2 Hagamän på 20 år i Sverige. Så att jag ser ingen skillnad på Hagamannen och syrianerna som har våldtagit. De är lika stora svin och ska fan hänga sig kulorna upp och ner i närmsta tallgran. Det är ingenting att snacka om. Men det finns inte så många Hagamän i Sverige att tycka illa om, utan det är däremot en jävligt massa invandrade våldtäktsmän. Vi tycker lika illa om Hagamannen som syrianer. Inte en enda svensk tjej, eller för den delen annan invandrare tjej, hade blivit våldtagen om vi hade vetat vad fan vi höll på med på det där jävla Migrationsverket. Och därför skriver jag till Annie Lööf varenda dag på hennes Twitter: varför vill du att dina egna döttrar ska våldtas av skäggbarn? Du borde inte få ha barn. Begriper du inte det? Jag blir vansinnig på den subban, alltså. Oh, sorry. Ja, men Annie Lööf har fått, hon är ju flitig twittrare, Annie Lööf, och hon har fått nya supportrar som tycker att hon är bäst på jordklot. Bland annat Helle Klein. Känd marxist-aktivist har nu, och sen en kortis bara innan Östen får säga någonting om det här ämnet, men jag håller med Johan, jag hatar Hagamannen lika mycket som jag hatar vem som helst. Jag ser ingen skillnad på etnicitet. Problemet är ju att Hagamannen är inte överrepresenterad som etnisk svensk. Sen såg jag någon som skrev så här: kolla på The Real Anthony Fauci på Rumble. Då föreslår jag att ni tittar på den på Swebtube, på Öystein Rönnes kanal som är textad. Del 1 och del 2, va, Öystein? The Real, ja, det var därför jag sträckte upp fingret också. Exakt. Ja. Del 1 är klar. Den är på 1 timme och 50 minuter, och det är, ska jag säga, det är århundradets video för att avslöja korruptionen, inte bara inom coronahysterin och det här bluffen, utan det är... Det är som ringar på vattnet, va? Samma korruption är inom allt. Men det här är viktigt, va? Och den finns, precis som Carina Eriksson skrev här, att det finns på Rumble. Men det finns svensktextad på min kanal på Swebtube. Gå in på Swebtube och skriver in då Öystein Ronne. Så finns den där svensktextad på 1 timme och 50 minuter. Och imorgon, förmodligen, hoppas jag, imorgon kommer del 2 som är på 1 timme och 10 minuter också blir svensktextad, va? Det här är, den bygger då på Kennedy Junior, vet han? Ja, Robert Kennedy Junior. Ja, hans bok, va? The Real Anthony Fauci. Och den här filmen heter The Real Anthony Fauci, The Movie. Boken, han som har gjort så att säga filmen då, ska vara Jeff Hayes. Fram här mina anteckningar, va? Men jag kommer faktiskt inte ihåg vad han heter. Jag vet vad han heter. Han heter Jeff Hayes. Hey, just det. Han säger själv att det här är
Det är hans viktigaste film som han har gjort. Han har gjort jättemycket många andra riktigt bra filmer. Och boken som den bygger på, det anser han också är kanske århundradets viktigaste bok. Va? För det här handlar om hur det hänger ihop allting. Hela systemet med korruptionen och globalisterna som styr det hela. Och visserligen kallas det för Anthony Fauci. Va? Och han har ju en nyckelposition i filmen. Men det är mycket annat som avslöjas i den här filmen också. Va? Det ska man ha klart för sig. Och den borde alla se. By the way, han har högre lön än USAs president. Han är den högst betalde politiskt tillsatte tjänstemannen i hela USAs administration. Ja, och dessutom är så. Det kan man ju undra över lite grann varför det är ja, så. Ja, precis va. Och myndigheterna i USA, jag kan inte säga att jag kan inte säga att jag är expert på det va. Men de är många gånger privata. Alltså, det är inte utsett, det är inte organiserat av staten eller typ utav som du säger, representanthuset och genom befäden. I Sverige är de flesta myndigheter organiserade som bolag också. Så att, ja, och precis va. Men det är ändå på något sätt, jag vet inte, men de ledande frontfigurerna i de här olika FDA, CDC, NIH och så vidare va. De är så att säga, de är finansierade utav globalisterna. Alltså det här är ganska hemskt va. Det här blottas också i den här filmen va. Så att det är viktigt att se den här, för att även om man har förstått egentligen bakgrunden, så är det ju en väldigt bra sammanfattande dokumentär över hur jävla illa det ser ut i världen va. Och Sverige är inget undantag. Det är inte för mycket nu, utan när folk att se på den här, det är viktigt. Ja, den är absolut viktig att se. Vad tycker ni, ska vi fortsätta här eller ska vi gå in lite grann på det här Sture och Lars Berns senaste om de här proteinmaskarna i blodet på i USA är det ju väldigt vanligt att man obducerar, höll på att säga, det gör man kanske överallt, men att man mumifierar liken för att de ska se vackra och färska ut på öppna kistbegravningar som katoliker bland annat har ju. Det är väldigt få som balsameras i Sverige, men det händer i alla fall. Och har ni sett den hos Mikael Vilget när han intervjuar Lars Bern och den här Sture eller vad han heter? Då har de såna flaskor. Jag har sett det här länge, du kan säkert här Öystein och ni andra också, men jag vill bara faktiskt komma in på lite grann att de här spikproteinerna, faktiskt även från själva viruset, men inte i närheten så mycket som om man har tagit de här mRNA-spolarvätskorna, framförallt om man har tagit 3, 4 och 5. Det är värre för dem än de som har tagit en eller två sket i det, men att de här proteinerna bygger upp maskliknande, alltså plastvarianter av, alltså sugrör med horn ser ut så, som kryper omkring i blodådrorna, och det blir blodproppar, det blir strokes och hjärtattacker, och när de suger ut blodet på de här människorna för att de ska spruta in den här vätskan till balsameringen, så blir de helt chockade att det kommer ut liksom meterlånga grejer som inte ska vara där, som ser ut som plastgummimasker som knappt går att klippa sönder, de är stenhårda och äckliga, och ändå ska de pusha nu i USA 5 och 6 och 7 och här i Sverige på vårdcentralen är det skyltar här borta. Glöm nu inte att ta en booster inför vintern för covid-19. Men är det ingen jävel som vaknar bland de som sticker nålen i armen på folket? Johan, vi kan börja med Johan och gå runt. För det här blev jag förbannad på när jag såg det avsnittet alltså. Ja, alltså, jag har sett artiklar om det redan för något år sedan också. Så just det här som du nämner nu har jag däremot inte sett. Men jag har sett de här maskliknande restprodukterna, om vi uttrycker det då. Är det ett halvår nu som det har gått sedan vi i Sverige bestämde att corona ska klassas som en vanlig influensa? Vilket åtminstone vi som sitter här har sagt hela tiden. Så den som nu efter de här avslöjandena och även då, jag såg en artikel tidigare idag där det visar sig nu att i år har Norge en överdödlighet som är helt unik. De har
sjukhusen är fulla med mycket sjuka människor. Och man säger att det beror inte på corona som det stod, eller covid i artikeln då. Däremot så beror det naturligtvis på att folk har vaccinerat sig och faktiskt dör på grund av det. Så att den som idag går och vaccinerar sig, ursäkta om jag är brutal, men den som idag, efter all fakta som har kommit fram och alla förhör som har varit ute i Europa där vi har läst om hur vissa läkemedelsbolag har ljugit om saker och ting, och även politiker som har erkänt att de har bara snackat skit. Och det här som du pratar om då, Tim. Så den som vaxar sig idag, ursäkta om jag säger det högt, men den får fan skylla sig själv. Alltså. Nej, du sa fel. Du ska säga vad du brukar säga om svenskar. Då är du dum i huvudet. Ja, men självklart. Då är man helt jävla dum i huvudet om man går och vaccinerar sig nu. När till och med myndigheterna har klassat ner covid till en vanlig influensa. Liksom. Och om man då går och vaxar sig nu, då är man faktiskt dum i huvudet på riktigt. Och då kan man nog fylla hjärnan, eller tomrummet här uppe, med lite vaccin. Det gör väl inget, lite plastmaskar som glider. Vi sitter väl där, vi är väl fyra ovaxade i panelen, vad jag förstår, eller? Ja, jag är inte vaxad, kommer aldrig att vaxa, men aldrig i livet. Och det lärde jag mig, ursäkta om jag säger det, svininfluensan 2009. Jag har ju liksom alltid varit lite sådär, jag springer inte på stan på det sättet, så jag har aldrig ansett att jag behöver vaccinera mig. För har man ju sett då, du vet, vintertid, influensatider, då står det ju oftast på vårdcentralen att om du tillhör en riskgrupp, till exempel gammal svag pensionär, så varje vinter så är det erbjudande om vaccinationer om du anser att du behöver det, så det är inget nytt. Ja. Däremot, svininfluensan är som... ja, precis, där jag är i Norge, precis, det var det jag läste om idag. Så ansåg jag då att varför ska jag vaccinera mig? Jag har inte fått svininfluensan hittills. Logiskt, sunt resonemang liksom. Och sen gick det ett halvår, så kom ju meddelanden om narkolepsi och biverkningen av svininfluensavaccinet. Så det bekräftar ju bara. Så nu när de pratar om spolarvätska, som vi kallar det numera då, så är det självklart för mig att om myndigheten rekommenderar mig att vaccinera mig, så då ger de det här fingret. Fuck you. Aldrig i livet. Inte efter narkolepsifallen 2009. Aldrig att ni får ge mig något jävla vaccin. Då skulle jag hellre, helt ärligt, missförstå mig rätt nu, skulle jag hellre gå bort i en influensa som min kropp inte kan handskas med, än att riskera att ta livet av mig medvetet. Aldrig i livet. Sen så är det ju att Pfizer har gått ut nu också. Inte nog med att de har medgett att det var inte alls testat i stort sett, som de ljög om länge. Sen sa de att ja, det är klart man blir smittad av det, men man blir mindre sjuk. Helt otestat kan de säga det, för de har inte testat det. Så nu säger de att ja, vi har ingen aning om en som fick covid efter 1, 2, 3, 4, 5 sprutor, om den blev mindre sjuk för att den hade det i sig. Snarare säger Sture och Lars Berner om att du troligtvis har blivit mer sjuk än vad du skulle ha blivit och umgås med människor och andats luft in och ut som du har gjort i hela ditt liv och checkat grus och tuggat på en pinne och så vidare, va? Vi dödar ju det naturliga immunförsvaret med massa kemikalier som inte hör hemma i våra kroppar. Det är så jävla galet hur många som gick på den här massuppnåsen. Jag är så jävla glad att jag är helt ren från den här skiten, Öystein. Ja, jag förstår att du är lite orolig att släppa in mig här i det här. Nej, jag go nuts i kommentarsfältet. Jag ska försöka hålla mig kort så att ni andra får en syl i vädret till då. Men okej. Okay. Jag anser mig vara hyfsat bra underrättad av hur fan skiten hänger ihop, va? Och vad man har kommit fram till efter ungefär 500 delade videos, va? Som jag har studerat själv också över det här laget. Va? Och grejen är ju den att, om man ska sammanfatta det kort, jag och Lena känner, va? De som har vaccinerats och vurmar för det här, 1, 2, 3, 4, va? De är sjuka hela tiden. Mm. Lena och jag är inte sjuka överhuvudtaget. Va? Och även förkylda. Vi har andra former för att stävja vårt immunförsvar och så vidare. Så vidare. Och de här trådarna, som du säger, va, i blodådrorna, de här som växer, de säger att det är ungefär som hår. Det är ingen levande organism, ungefär som hår kan växa. Va? Mm. Fortsätter att växa, men det spelar ingen roll. Det man säger gemensamt, det har de här som du säger, Tim, de här som håller på med balsameringar, det är att de har aldrig sett det förut. Nej. Det kom efter vaccinet. Precis. Det här, alltså,
Vaccinet innehåller så jävla mycket skit. Det är grafenoxid, det är parasiter och det är säkert grejer som får till det här att växa. De som har dött, som man säger, plötsligt, akut död, blodpropp. Blodpropparna, det är, ibland så är det blodkoagulering. Men ofta är det de här jävla trådarna som gör att det träpper till helt enkelt artärerna. Det har inte med blodet att göra, utan det är en skit som växer där. Och det här är så fasansfullt, och det här finns hur mycket dokumentation som helst. Men hela rättssystemet i hela världen är korrupt. Varför har inte Anthony Fauci exempelvis stämts ännu? Varför? När filmen Anthony Fauci, det finns ju hur mycket som helst på honom. Ändå har ni, det beror på att, som jag sa tidigare, de är befriade från allt ansvar. Globalisterna, de yttersta makthavarna. Det är så jävla enkelt är det. Och de här stackarna som kör, som du var inne på, tror jag, om det var Johan eller om det var du, Tim, som injicerar det här då. Ja, de har ingen kunskap om det här. De får inte veta det, därför deras chefer informerar dem inte. De har inte tid att själv ta reda på det, för de jobbar skiten nu. Så jag känner själv ett par sjuksköterskor som jobbar skift, nästan dubbla skift, för att hinna och täcka upp för alla andra. De vet om det här. Och skulle man då säga att jag vill inte vaccinera mig, ja, då får du välja ett annat jobb, så här, eller gå och vända papper istället. Det här är så jävla utstuderat, va? Så att, ja, du hör ju själv, Tim. Det var folk att släppa in mig, men jag stannar där. Tack. Jag bara undrar om internetet har fruset där, eller om Håkan har somnat. Ja, det hade frusit lite där bara. Nej, alltså, jag fick en paus här på alla er fyra. Ja. Alla oss fyra. Jaha, nej. Det rullar på som vanligt här. Jag tänkte bara säga... Ska jag ta om allting som jag sa, eller? Nej. Men jag ska säga så här. Jag ska säga så här till dig, just en grej som inte du kanske har sett. Men jag såg en grej på någon YouTube-kanal. Jag ska se om jag kan hitta det. Det var från, om det var Serbien eller Kroatien, skulle låta vara osagt. Men ni vet det som vi snackade om, obduktioner och det. Det är inte nog med att de amerikanska obducenterna, patologer heter det så, att de inte har sett det här förut. Och när de nu då drar ut, suger ut blodet, så fastnar det, och så blir det sådana slämmiga som en jävla lakritsremma liksom. Då säger de i Europa, katolikerna, då är det en sån till Serbien, det är Kroatien var det då. Katolikerna i Kroatien, i före detta Jugoslavien och så vidare, och längre tillbaka, de har ju sugit ut blod och balsamerat, och det har ju man gjort även i Turkiet och i andra länder, balsamerat och sånt. Egypten och det. De historieböckerna, du vet, medicinjournaler från 800-talet, från 1200-talet, från 1600-talet, det har aldrig stått någonstans att det kommer ut såna här gummitrådar i blodet. Det är först nu det överhuvudtaget har nämnts i hela världen. Johan? Ja, jag vill bara liksom ta upp det, att om man tittar på historiskt, alltså vad folk idag, jag vet inte vad det beror på liksom, att folk inte riktigt förstår att mänskligheten, och människan inte hade haft ett immunförsvar som redan när vi föds ska, alltså bokstavligt talat, bli utsatt för, det kallas för barnsjukdomar, mässlingen och allt sådana här röda hund och skit, va? Som man då så att säga får egna antikroppar emot. Och har man inte haft dem som barn, så blir man ju skitdålig när man är vuxen, va? Så att helst ska man ju ha alla de här så kallade barnsjukdomarna. Att immunförsvaret ska tränas. Och det finns ju studier sedan många år tillbaka som visar att om man växer upp när man är spädbarn i ett för rent hem, hur sjukt det nu än kan låta, så är risken stor att man utvecklar allergier och annat, va, när man blir äldre. Därför att immunförsvaret inte har blivit utsatt för massa skit. Och härmed tränats. Och mänskligheten hade dött ut för flera tusen år sedan om inte vi hade haft ett immunförsvar som kunde sköta och skydda oss. Och det innebär att förutom sådana här, vad heter det, digerdöden och andra sådana här otroligt extrema utbrott i mänsklighetens historia, så har ju faktiskt mänskligheten aldrig haft massdöd på det sättet som man försökt att få corona och covid att låta som. Och nu pratar man om apkoppor, och som jag brukar skämtsamt säga, snart kommer väl vandrande pinneförkylningen också, så man måste ha vax mot det också. Glöm det där med vaccinationer, va? Om du inte tillhör
en riskgrupp, missförstå mig rätt nu, om du inte är liksom typ 80 år och har svårt att andas och gå, så fundera inte ens på något jävla vaccin. För ditt immunförsvar tar hand om det här åt dig. Det är det som hela immunförsvaret är skapat för. Så, och som det fanns ju gamla, det fanns ju vaccin förr i tiden, 20 år sedan, 30 år sedan, de som vi fick, som kanske var testade i 10-15 år, som kanske om du tog en, du kanske tog en dos och så boostade det ditt immunförsvar kanske. Det var väl så det var tanken. Men hela det här snacket med att pumpa i sig 4, 5, 6 och så de här resultaten och att man inte ska få resa, man ska inte få gå på bio, man kan inte göra det och det om man tar ett pass, allt det där, det är hela grejen här som är sinnessjukt. Alltså det måste falla nu. Jag vet inte. Ja, just den. Ja, jag vet inte om ni har läst den senaste dagarna. Jag tycker det var lite fascinerande, en artikel då i den här gången, så är det mainstream media. Man skriver inte om man har risken för att få atombomber i huvudet, utan, men det här var en annan ganska hyfsat intressant artikel, till skillnad från det här med att man pumpar in produktion i arslet på tjejer, va. Och det är då den här mannen i Australien, på grund, med tanke på det du sa just, Johan, också att det är nyttigt med lite skit och sådär, och triggar immunförsvaret, va. Han var 94 år, han dog. Har ni läst om det? Han var 94 bast, han dog. Varför? Han duschade. Han tvättade på 60 år. Nu har han byggt en jävla koja till honom någonstans ute i skogen i Iran, tror jag var. Eller kanske det var Australien. Det var Iran, tror jag faktiskt. Ja, och han har käkat då liksom typ trafikdödat vilt och liknande, va. Och klaras 94 bast. Nu säger inte jag att det här är en ärkeperson, liksom, att det är en fantastisk människa att efterleva. Men det visar ju bara då att, och jag tror inte han tog några vaccinsprutor heller, va. Men så fort han tog en dusch, han blev övertalad utav sina vänner då, att då dog han. Så att så är det. Så att, men jag tror en dusch då, det kan vara nyttigt i och för sig, va? Så inte missförstår mig. Ja, jag har bara en kort här innan Johan. Jag får kommentera bara, för det hänger så bra ihop, ja, med Öysten. Jag vet inte om det är sant, men det står även i hans biografi. Lemmy, han som spelade bas och sjöng i Motörhead som gick bort för några år sedan. Exakt. Han var just doktorn och han hade ju knarkat och supit så jävla hårt sedan tonåren, så att han i princip var tvungen att fortsätta med det när han var på sin läkarundersökning. För läkaren sa att ditt blod är så utspätt med gifter, så att om du blir för ren så kommer du inte att överleva, liksom. Nej. Det stämmer nog på vissa faktiskt. Jag har en diagnos på monkeypox, alltså apkopporna. Det är alla som går omkring i solsken med foppatofflor för att få bruna prickar på fötterna. Exakt, exakt. Ja, nej, men det är ju ganska så, vi ska inte gå in på det just nu, men jag vill bara kort nämna det. Det har ju lite med det här att göra. Om ni går, nästa gång ni går igenom en Coop Forum eller en ICA Max eller någonting, så titta vad som säljs och i vilken ordning butiken är uppbyggd. Allt gluten, allt mjöl, alla kemikalier, allt extra salt i färdigmat som fattigpensionärerna bara har råd att köpa. Och sen, vad måste du köpa för att överleva det du äter? Renny, Novalucol, Treo, Alvedon. Apoteket, det mesta som säljs på apoteket, är till för att du ska må bra lite grann efter den skiten du äter hela dagarna. Vi är totalförgiftade, och för att vi ska må liksom lagom dåligt. Men ta bara en tablett från apoteket så mår lite bättre. Hela det systemet är också helt fake. Det kan vi ta ett annat avsnitt, men jag har sett sådana dokumentärer om det på YouTube så man blir rent mörkare. Alltså. Och det är planerat dessutom. Visst är det så. Nej, det har hållit på nu i en timme och en kvart. Ska vi köra en runda var och bara spy av oss lite? För det här är ju stenrött där avsnittet ändå, så det kvittar ju. Nej, men det här är tråkigt med YouTube. Jag försöker göra sån här del 1 på YouTube och del 2 på Swebtube. Men så blir jag så förbannad mitt del 2, så det är gulat alltihop. Men jag bryr mig inte längre. Men jag tänker mig i alla fall att vi kan inte bara ge vår regering 2 veckor. Men vad kan man kräva då? Som avslutning, vad kan vi kräva att den här regeringen gör så att vi märker någonting till våren 2023? Ska vi ha något krav?
som man säger att är det samma skit som innan, eller ska de kunna lyckas med någonting på 6 månader, stänga gränserna, börja utvisa bus som våldtar våra tjejer, höll jag på att säga, och allt det där, eller har ni inga förhoppningar? Vem ska börja? Och den som känner sig manad, då kan vi börja. Ja, jag kan börja. Jag går tillbaka till det jag sa innan, att det viktigaste och enklaste de kan göra är att byta ut alla tillsatta generaldirektörer som sossarna. 26 stycken som Stefan Löfven placerade ut som sina lakejer som generaldirektörer. Börja med det. Återinför tjänstemannaansvaret. Man kan skita i det mesta i tidiga avtalet faktiskt. In med en författningsdomstol. In med tjänste- och ämbetsmannaansvar. Och jag ger dem gärna ett år. Jag menar, 2018 hade vi, vad var det, 134 dagar innan vi ens fick någon halv överenskommelse, så kallad göken. Nu börjar ju vänsterdrevet, de börjar gnälla innan regeringen har tillträtt. Nej, de har ju förstört Sverige. Jaha, all right. Kvart efter valet, vallokalen. Anders Lindberg. Eller och de här Arnstad och så vidare som ser nazister runt varje hörn. Men gör de här praktiska utrensningarna. Kicka generaldirektören på Migrationsverket, på Sida, på det finns ju 500 verk i Sverige och 26 idioter som styr hela skiten. Dan Eliasson, kasta ut han från regeringskansliet. Vad ska han sitta där för? Han har förstört Sverige. Ge han en sopsäck och kasta han i Nybroviken med några vikter i. That's it, va? De måste visa handlingskraft, för alla tidigare borgerliga regeringar, de har bara inte gjort ett skit. De har inte gjort ett dugg. Men om man läser tidigare avtalet så ser man en viss ljusglimt. Det kan kanske ske en förändring. Och jag ger dem gärna till våren 2023, för att jag vet att apparaten är trög, byråkratin är massiv i det här landet. Men luckra upp också det, va? Vad ska man ha en statsrådsberedning för? Lägg fram förslagen på en gång. Fatta beslut. Det finns utskott. Man behöver inte ta upp det i riksdagen alls. Utan det går att fatta beslut ändå. Det låter diktatoriskt. Men det krävs. Sverige måste gå rätt väg och det måste gå fort. Okej, okay, tack. Ja, nästa till rakning, Öystein. Ja, alltså jag tycker väl så här då att alltså, en önskelista, nej, jag är alldeles för luttrad i det här laget. Jag har ingen önskelista vad man ska göra. Jag skulle inte rabbla upp den, va? Men det blir bara fånerier egentligen, i min värld i alla fall. Avseende min egen önskelista, vad de borde göra. Och varför säger jag så då för? Jo, jag säger så för att det spelar ingen roll. Och jag var inne på det tidigare. Våra makthavare och politiker, de skiter i alla avtal och lagar. De skiter i ingångna avtal så som den här jävla Tidöavtalet, vad fan heter det? Vet du, är det Tidöavtalet? Den där slottet. Ja. Och de skiter i alla andra lagar. De skiter i EUs förordningar. Och de skiter i rubb som stubb. De tycker bara att så här vill jag göra för att de blir belönade uppifrån av globalisterna. Det kan tyckas vara slitigt att säga det. Men jag anser det definitivt. Va? Så att för mig blir det bara fånigt. Det är ungefär som att jag skulle tro att mina önskningar, alltså, det är totalt bortkastade energi ens fram. Vad ska man då göra istället? Ja, det är riktat till svenska folket. När ska ni vakna? För det är de som väljer politikerna och de har ju valt nu att ha i princip samma konstellation som tidigare i riksdagen. Med andra ord att Sverige sköts exemplariskt. Det är vissa justeringar. Tack och lov i och för sig blir vi av med de här förhatliga kommunisterna som är sossar, miljöpartister, centerpartister exempel. Och V finns ju inte med i den ligan. Men så är det. Men nu har vi fått in de moderater och sen den där konstig jävla soppa som de har rört ihop det här avtalet. Men det kommer bli samma skit som de är globalister. Och grejen är den, de skiter i alla lagar.
skulle jag säga att ja, men nu ingen bryter mot lagen. Så får man inte göra i Sverige. Det behöver vara en grundlag ju. Ulf Kristersson, vad fan? Vad menar du? Det är vad du tycker. Alltså, de skiter i det. Och de kommer undan med det också i det svenska korrupta systemet. De kommer undan med att skita i alla lagar, förordningar, rum som stubb. Och moral, etik och hela skiten, va? Allt som är mänskligt. De är bara intresserade av pengar, egen vinning, makt och bestämma över andra. Ja, där rundar jag av då, Tim, kan man säga. Okej, då är det Johans tur. Ja, om man nu ska få önska någonting, för jag vill ju påpeka återigen som jag har sagt vid ett flertal tillfällen och även före valet, att oavsett om det är blått, rött, gult, grönt som sitter vid makten, så är grundfelet i Sverige är till socialism fortfarande. Men det är en annan fråga, det behöver vi inte ta nu. Men jag vill säga att om man nu får välja någonting, så är det just det att omorganisera polisen nästa vecka och ta bort allt politiskt jävla åsiktspack som sitter som chefer idag. De där tre kvinnorna till exempel som vägrade låta polisen gå in och återta kontrollen i påskkravallen och i princip slå ner de där idioterna, muslimska dårarna. De kvinnorna ska ju få sparken igår. Och sen så höj lönerna, återställ kraven på vad heter det? Polisutbildningen, höj lönerna för polisen och se till att polisen i lagen, för det har de redan i lag, har en särställning och ett särskilt skydd i samhället så att poliserna kan göra sitt jobb. Och så tar man in Peter Springer och Lennart Mattikainen som konsulter och så omorganiserar vi polisen så att polisen kan återta våldsmonopolet i Sverige. Det är en prio ett, säger jag. Ja, jag är ju lite mer sådär PK då här på kanalen. Så jag tror och hoppas ändå att kan de skicka hästpoliser, Malmös flyttfågel, helikoptern eller stadsfågel och militärpolis och briker och allting till fotbollsmatcher. Och när pensionärer står mer än åtta i grupp och pratar om spolarvätskorna och stänga ner och ha galler och staket vid tullen då när de stängde ner så att folken skulle kunna åka till Sverige och det ena med det andra, så visar det ju att systemet fungerar när man kan stänga ner, blockera, slänga ut, stänga ut och så vidare. Använd det istället till det som du sa, Öystein, sunt förnuft. Vem är det vi ska stänga ute? Vem är det som inte ska få komma in? Vem är det som ska tas på gatorna? Vem är det de här hjälmpoliserna och hästarna och helikopterna ska jaga? Är det verkligen fotbollsklackar och äldre människor som pratar om att de inte vill ha vaccinpass? Eller är det de som våldtar våra tjejer, rånar butiker, eldar upp bilar i Malmö 21 häromdagen, skjuter folk, två stycken här bara i kommentatorsfälten? Det finns kunskap, det finns möjlighet, det behövs bara lite vilja och det är där jag hoppas att SD pushar och gör någonting. Och det ska vi se 1 maj om det överhuvudtaget har hänt någonting. Innan vi stänger av här så ska du få det sista ordet här, Öystein. Ja, du säger vem tycker du sa då? Det är kloka frågeställningar, Tim. Absolut. Men vem? Och då vill jag vara... Jag vill inte så massa depression och så vidare. Men det är bara så här, min värld så är det så att det spelar ingen roll vem det är. För de skiter i det. Alltså det viktigaste budskapet för svenska folk att fatta det är att politiker och myndighetspersoner, de skiter i vad du säger. De har en egen agenda. Och jag har inte jobbat på 5 års tid. Jag gick i pension i förtid, va? Och jag har ägnat den tiden att research är ganska rejält, va? Inte bara om corona och sådär. Men jag är mer och mer övertygad om hur jävla sjukt systemet är. Alltså jag får ju bara bekräftelse, tyvärr, på bekräftelse. Och det är liksom önskelister hit och dit, va? Problemet är att systemet är uppbyggt så att de kan, våra makthavare och myndighetspersoner, politiker, skita i det. De går fria från straff.
i påföljd. De blir inte ens åtalade. Har du hört om politiker eller myndighetsperson som blir åtalad någonsin de senaste 20 åren? Det är liksom, det är ungefär som att Sverige måste vara ett mönstersamhälle som inte har fått en politiker eller myndighetsperson, makthavare där, va, VD, GD eller liknande, åtalad för någon sorts missbruk av sin position. Nej, det finns inte vad jag vet. Och det beror på att det är korrupt. Det är genomkorrupt. Då kan man inte prata logik. Då handlar det om att egentligen, som en del säger, ta fram baseballträna och gå upp, va, mot Rosenbad i lång kö, tusentals personer, och som franska revolutionen, va. Nu får du fan vara nog, va. Jag tror bara det är bara det som gäller. Okej, okay. Tack Tim att jag fick ta. Men de har ju konstitutionsutskottet i Sverige. får de samtala lite grann och ja. Där får det är ungefär som att du, rektorn, kallar upp dig i grundskolan och sa, ja. Håkan, du har klistrat ett tuggummi på Barbros bänk. Ja. Aja baja. Ja, exakt. Ja, men känner man ansvaret? Var det inte det som Ester ville koppla på nu igen? Huvudspiken, Håkan, bra. Ja, men det är bra. Hade du något mer, Johan, eller? Ja, jag ville bara kommentera det Öystein sa, att ett av de tydligaste fallen, om vi ser till lagstiftningens orda betydelse, så är det korruption och muta när Margot Wallström fick en lägenhet av Kommunal. Hon skulle ha suttit på kåken i typ 10 bast för det. Värdet på minst 10 år, minst 10 jävla år skulle hon ha skakat galler. På riktigt, för det var en riktig muta att få en lägenhet av en intresseorganisation, jävla pack. Ja, och alla de här ahanarna och skäggbarnen som har våldtagit eldat upp bilar, de ska upp till Kiruna utanför gruvorna, de ska bära sten i 10 år till höger och vänster, till höger och vänster, hela dagarna, springa 6 kilometer innan frukost, som jag sa i åsiktsbubblan, och de ska tigga och be om att få bli utvisade dit de kommer från, jävla apor hela högen. Nej, nu stänger vi ner här och gör någonting roligare, vad fan det skulle vara, det är regn i Malmö. Ja, men Malmö. Det är full omgång i SHL. Det är fan, första perioden är över. Malmö ligger under med 1-0 mot Färjestad där. Och MFF ligger under mot något jävla lag i Europe League där. Jag är deprimerad. Jag skiter i det här och tar en whisky. Vi ses nästa gång. Peace, love and understanding. Och alla över 449 som var inne totalt. Det var lysande kul. Vi ses snart igen. Tack Tim. Nej, tack. Tack själv.